Nicole Nordin visar upp lyckan med okända mannen, efter uppbrottet, jag gråter. Snart ett halvår har gått sedan vi fick veta att Nicole Nordin och Foppa går skilda vägar. Nu får vi se hur lycklig hon är, bredvid en okänd man. I maj berättade Nicole Nordin, 36, och Peter Foppa Forsberg, 50, att deras kärlekssaga var över efter 13 år. En separation är förstås alltid tufft, men samtidigt har Nicole och Peter betonat att de var ett gemensamt beslut. Båda verkar också må bra efter uppbrottet. Nu senast har Nicole visat upp sin lycka, bredvid en okänd man. Nicole Nordins nya liv uppbrottet. Det har varit full fart för Nicole efter separationen. Inte bara har hon fortsatt jobba hårt, hon har också njutit av olika resmål. Bland annat har hon varit på Franska Rivieran där hon hittade lugnet, utövade yoga och kom till flera stora insikter. Som hon skrev på Instagram efter drömresan. Mitt i ett turbulent år med stora beslut som fattats och förändringar som pågår fick jag möjlighet att knyta nya trygga kontakter, få mig ett gott skratt och hitta tid och utrymme för att återställa, ladda och balansera om. Sedan dess har Nicole fortsatt njuta av naturen. Bland annat såg vi henne nyligen checka in på ett hotell med underbar bergsutsikt. Just berg tycks Nicole inte kunna få nog av. Nu har hon gett sig ut på ett nytt bergigt äventyr, och hon är inte själv. Nicole Nordins glädje efter uppbrottet. På Instagram visar Nicole hur hon sitter i en bil och ska köra igenom en bergtunnel, vilket tycks göra henne rätt nervös. Ja, det kan man uttyda på videon där Nicole konverserar med en för oss okänd man. Vi får nämligen inte se honom, utan han visas endast upp med sin röst. Va? Hör man honom säga, följt av att Nicole frågar, kommer det här fungera? När de ska åka in genom tunneln. I nästa Instagram-story hör man mannen säga nej. Medan Nicole mumlar jag vet inte. I texten har hon skrivit lol jag gråter redan. Men det hela gick bra och var nog värt den läskiga vägen. På bild får vi se hur Nicole och hennes sällskap till slut når ett vackert vattenfall. Vem mannen är, och vad han har för relation till Nicole, vet vi inte, men en sak är säker, han fick dela en lycklig stund med henne.